Hej, hej allihopa och välkomna till en till på den här survival co-op saken. Med Saxon Bos Malfan, Filip Hampus. Ja. Jag tror vi ska ta ner det faktiskt. Oj. I have to check. Hallå? Okej, vi ska nog inte gå här. Nej. Alltså, då är jag som inte hållet om du undrar. Ser du någon steg av något? Nej, jag letar här. Det här är en steg. Oh, obsidian. Är det bedrock eller vad är det? Ja, det är och obsidian. Och här är en massa monster. Eller en, två. Jag tar sönder den här då. Ja, gör det. Jag tar hand om de här. Okej. Mat! Bra. What? Oj! Oh. Du tar hälften ut järnet då och hälften ut av... Okej. Okay. Skit, det här är skitbra. Vi du hör en slime. Gör du? Ja. Jag har någon som stoppar. Oj, shit! Du, det är en zombie här. Är det? Var? But where? But where? But why? Du, här var ännu mer... Två diamond. Här var det ännu mer kol och... Så om du bara kommer. Japp, jag bara kollar vidare här lite. Det här var en låda. En golden hoe, kom igen. Här, kom hit. Jag här kommer. Är en låda med hälften som du kan ta. Ja. Yeah. Skitbra, vi får jättemycket grejer. Det här måste vi lägga av i basen sen. Oh, jag måste äta lite. Ja, det måste jag med. Okay. Vad är den där zombien? Jag vet inte, de är nog under, tror jag. Vi får typ gå ner då. Ja, jag var som att hitta någon steg. Jag hittar ingen. Kanske över oss. Va? Vi följer ljudet. Okej. Okay. Jag vet inte. Nej, inte jag heller. Går den så kommer längre ner, kanske? Du, här är det, här är det. Jag kommer. Var? Här, kom. Jag gick dit. Det var ingenting där. Jag tror det är uppåt. Uppåt? Vänta, jag kollar att jag... Jag tar sönder där, för jag tror det är här. Jag kollar bara om det går längre. Oh, vänta, kolla, jag gjorde ett hål, ska hoppa ner här, kolla. Va? Här är ett hål ner här, jag gjorde ett hål. Okej, okay, vänta nu. Oh, jäklar! Oh, skitmycket! Nej, det var jag hoppa ner själv, men... Oj, oh, shit! Wow, supersambula! Ja, ah, gud! Du slog mig! Förlåt, jag slår på de här somrarna. Gud! Det här är inte bra. Vi måste komma och ta oss över och... Var är sparen? Den är här på den andra sidan. Måste vi gå så över där? Ja, jag tar hand om de här så länge. Jag tar så mycket som jag kan. Nej, du måste... Nej, se upp bakom dig, bakom dig! Okej, stoppa ner dem i lavan. Okej, okay. Var är spanerna? Här är spanerna, jag tar bort den. På andra sidan finns den. Okej. Okay. Ovanför dig också, det finns en ovanför dig. Ja, så det. Var? Jag kan inte komma upp. Här också. Ah, oh jävlar! Du aktar dig. Den kom bakom mig. Okej, okay, det var nog allt. Det finns en grej här uppe. Ja, jag såg det. Ja, du tog den. To heaven, vadå? Oh! Det ligger en monsterspan och diamond leggings här. But where? Ska du eller jag ha byxorna? Jag har en, eller diamond leggings. Ja. Jag skulle gärna kunna ta, nej jag har min chain, jag gillar dem. Jag tror det här, när jag fick en spanare, jag tror det är en pig spanare, så att jag tror vi spanar den senare. Du kom hit. Ja. Okej. Okay. Dörr. Det var nog här vi var, va? Tror det. Hur kan jag missa att den där är? Jag tror vi ska gå upp igen, tror jag. Här finns en grej, kom. Jag tror du ser dräven. Va? Var är du? Här nere. Zombie! Oh, se upp. Det är massa zombies här. Det är bara kryllar av zombies. Vill du hjälp? Ja, tack. Var är du? Jag vet inte. Hur kommer du dit? Jag kommer dö. Där! What? Ah, spring in här. Bakom dig. Fort bakåt. Okej. Okej, akta.
Jag tar han. Bara se upp. Låt dig regenereras. Åh gud vad nära jag var på dö. Sådär. Okej. Okay. Och här är en massa grejer. Fortsätt komma in här sen när du kan. Du lämnar med 6 experience orb efter det. Gör det? Ah, ja. Jag tar hälften av det där så kan du ta andra hälften. Okej, okay, vi måste gå tillbaks nu. Det finns jättemycket grejer här. Och det är zombies här, se upp, zombies. Ah. So much to explore! But why? Oh, en iron chestplate som jag inte behöver. Jag kan inte säga det, kan du säga det? Vad sånt? But why? But why? But why? Det är så fult. Jag dumpar lite saker där. Okej. Okay. Alltså jag har hur mycket iron som helst på mig, hur ja, mycket jag med. Det var en lyckad exploration. Ja, verkligen. I can't seem to find anything more. Ska vi gå upp eller? Jag kan bara se om jag kan göra en konstgjord trappa ner själv och se om jag hittar något. Nej, okej. Okay, vi är så långt vi kan. Okej. Okay. Men vi går väl upp igen då? Japp, och sen när vi har gjort det så kan vi ändra det då. Eller, kan vi? Ja, typ. Vi kommer aldrig hitta upp. Nej. Vi gjorde en konstgjord väg här. Det vet jag. Ja, nu är vi här. Sen så hoppar vi ner den här vägen. Det är creeper. Är det? Ja, titta. What? Vad? Ja, det är det ju. Haha. Cool. Fast de har failat med ögonen. Då ska jag stödja. Jag ska visa hur de ska vara egentligen. De ska vara så här. Kolla nu. Mm, jag ser. De var duktiga ändå. Nej, de sög. Kom upp här. Munnen ska vara längre med. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Du kan vara sådan, du själv, du. Det går inget. Alltså, jag har typ gjort en massa egna trappor och grejer ner här. Kan vi inte bara bygga oss upp? Det är det jag gör. Bara gräv oss upp, kom hit. Nah. Nah. Not very funny. Nah. Och här har man som mat som vi glömt. Jag tar allt för jag är självisk. Fyp känner en bot. Han hette Fanny hette hon. Han var kär i botten. Ja, det var han. The fuck? True story. True story. Du, kom, kom. Men var är du? Kom, vi skulle bara kunna bygga en trappa här. Ett litet hål här annars. Men kom. Jag kom vilt sån här grej. Fattar du inte? Kom. Nej, du kunde göra en sån st... Jo, men snälla. Fan, hur kommer du dit? Va? Men kom då. Ja, men, jag vet inte hur du kom dit. Var börjar du någonstans? Här. Men vad fan? Jag blir ju bara igenom. Här. Ser du mig inte? Hallå, Filip. Filip. Va? Vad gräv dig till mig istället. Här, här. Du, jag ser dig nu. Här. Ja, men... Här, kom. Jag hittar vägen till tog. Okej. Okay. Vi bara gräver oss upp här. Det här är en lite diskret metod, men det funkar. Don't worry, we are professionals. Det är så lame metod. Man skulle ju bara kunna göra så här tills man kom ner. Ja. Skulle man kunna göra. Tyckte jag så få där inne med då, inte? Nej, jag trodde vi var uppe på en ö först, men bara, what? Ja. Så jag behöver sväng här. Okej. Okay. Vad är vi på för del egentligen? Jag vet inte. Jag tror det är del 6. Du tror ja. Det är del 6. Jag vet. Jag bryr mig inte. Jag bryr mig inte. Håll käft. Vänta, här är det enkla att komma på mig. Jag tar stegen här nu. Okej, okay, det var här. Varför kunde vi inte bygga oss upp? Sen fanns det typ en steg upp här, tror jag. Nej. Här då. Nej. En kista. Eller jag vet inte. Vad har du gjort nu, Filip? I can't seem to find the... Här är den. Vad menar du med service ladder? Jag vet inte. Nu uppe. Okej. Okay. Det var väl kul, Filip? Ja, nu ska jag bara lasta av lite grejer här då. Det var base camp gjort utav bajs. Ja, så vi lade ut. Bajs camp. So true. Jag har massa gold nu. Jag har hur mycket iron som helst. Jag med. Men vad säger du, ska vi ändra den här episoden här? Jag kan bara lägga in allt vi fick först så vi kan se hur mycket vi fick.
Alltså kolla det här, det är helt överdrivet. Alltså kolla. Jag också med. Och det var lite böcker också. Alltså herregud. Vi har i alla fall 5 stacks med kol. Vi har typ hur jäkla mycket clay, så mycket. Typ 4 stacks med iron och massa skydd och 2 diamonds. Jag håller på att equippa min gubbe nu så som jag vill att den ska se ut. Jag ska bara kolla monsters ban, okej? Okay? Jag sätter ut den, okej? Okay? Okej? Okay? Jag gör den nu. Det är en grease ban. Jag ska se vad som händer om vi väntar om det spanar grisar på den. För då har vi en ultimate, eller alltså en unlimited grisfarm nu. Grease spawner. Har du sett den? Nej. Du, jag tror att djur bara kan spana på gräs. Jag väntar lite dirt. Men du, vill avsluta den här delen nu. Det... Jag väntar, jag har ingen dirt. Tack för det. I have no dirt. Ja, men vi säger tack och adjö. Tack så mycket för att ni kollade. Se till att lämna en gillning där och så syns vi i nästa video. Ja. Prenumerera. Hej då. Ja, hej då.